Regeringen står nu, som ni förstår, i mycket nära kontakt med Säkerhetspolisen och Polismyndigheten, Försvarsmakten och flera andra viktiga myndigheter. Och vi följer utvecklingen dagligen och arbetar gemensamt för att förebygga och stoppa terrordåd i Sverige eller mot svenska intressen. Våra svenska säkerhetstjänster och andra myndigheter är proaktiva och de är på tårna. De följer också mycket noga hotfulla flöden på sociala medier och i andra digitala kommunikativa kanaler. De samarbetar tätt med varandra och med utländska underrättelsepartners. Det här är viktigt att understryka. Att värna alla svenska medborgares frihet, säkerhet och trygghet i Sverige och utomlands, det är regeringens absolut viktigaste uppgift. Gunnar Strömmer kommer strax berätta mer om regeringens arbete hittills under den senaste tiden. Mot bakgrund av Säpos höjda hotbedömningar har jag idag sammankallat Nationella säkerhetsrådet. Regeringen kommer också naturligtvis informera riksdagens samtliga partier om läget och om de åtgärder som nu vidtas och som planeras. Jag förstår att många svenskar just nu känner oro över innebörden av den nya och högre hotnivån. Och till alla dem, till alla er, så vill jag, precis som polisen, säga att vi ska leva våra liv som vanligt. Vi värnar vårt öppna samhälle mot de som hotar det. Vi står upp för våra demokratiska värderingar, men vi skyddar oss. Vi står upp för vårt liv, vårt sätt att leva, men vi skyddar oss. Låt oss alla därför vara extra vaksamma mot desinformation och mot rykten. Vaksamma mot händelser som avviker från det normala. Ser man någonting misstänkt ska man anmäla det till polisen.